Koka kaffe, vispa grädde, hotcha. Ja, nu kör vi! Swedbank bjuder in privat. Här är mutor vardagsmat. Skit i din debattduell. Vi tar en runda på det tjock med Janne Manuel. Vin och sprit har bjudning här i en fucking djuraffär. Talmannen har goa piller och Ita bjuder in med sin party. Måste bara säga det att mitt gymmihjärta klappar ju egentligen för sossarna. Om ni bara hade kunnat tala klarspråk om muslimerna och bögarna och judarna. Jag håller med dig, men du vet hur det är, det här tjafset med mänskliga rättigheter. Ja. Hörrni, jag måste nog tacka för mig nu. Käften Johan! Ge Maggan en cigg och drick med sprit! Yeah!